Hej och välkomna till detta samtal där vi kommer att prata om barn som anhöriga utifrån de projekt som Anhörigas Riksförbund i dagsläget driver inom området. Jag heter Julia Charlesson och jag är kanslichef på Anhörigas Riksförbund. Under 2019 hade Anhörigas Riksförbund fokus på barn som anhöriga, bland annat via det årets anhörigriksdag. Förbundet lärde sig då mycket om hur förutsättningarna ser ut för de flera hundratusentals barn i Sverige som är anhöriga. En faktauppgift som drabbade oss extra hårt var att skolans elevhälsa känner till de här barnens hemmasituation i knappt en tredjedel av fallen. Oftast har skolan alltså ingen kännedom om barn som anhöriga och deras livssituation. Anhörigas Riksförbund sökte med anledning av detta ett projekt hos Socialstyrelsen som vi fick beviljat. Projektets syfte var att vända sig till landets samtliga kommuner och alla elevhälsoteam med en informationskampanj för att öka medvetenheten om att barn kan och i hög utsträckning är anhöriga. Det här gjorde vi under år 2020. Detta året ansökte vi sedan om medel för att hitta ett sätt för skolorna att identifiera de här barnen för att sedan kunna stötta dem. Projektledare i årets projekt är Marie Rydell. Marie, kan inte du komma in och berätta lite mer om det här projektet? Jo, tack gärna. Jag vet att du har lite bilder att visa till, jo. Så scenen är din. Ja, tack så mycket. Ja, då fick vi alltså i uppdrag att hitta ett sätt att hitta de här barnen som är anhöriga. För det är ju så att barn kan vara anhöriga av flera olika anledningar. Det kan till exempel handla om barn som har en närstående med missbruksproblem. Nära 8% av barnen i Sverige har en förälder med allvarligt missbruk eller psykisk ohälsa. Och närmare 6% av barnen har under uppväxten en förälder som drabbas av cancer och ytterligare fler drabbats av annan allvarlig fysisk sjukdom. 3% har en förälder som dör under barnens uppväxt. Och i en undersökning bland 15-åringar kunde man se att 7% utförde omfattande omsorgsarbete för någon närstående och 3% stannade hemma från skolan minst en dag per vecka på grund av detta. Ytterligare 5% stannade hemma en dag per månad. Men det är inte alltid skolan känner till elevernas anhörigskap och man förstår inte varför. En del hamnar efter och är ofokuserade och har svårt att koncentrera sig. Andra blir utåtagerande. En del blir extra duktiga och döljer sin hemsituation väl. Dessa barn går alltså lite under radarn och är svåra att upptäcka. Men det är först när vi vet orsaken till ett beteende som vi kan stötta på rätt sätt. Därför är det viktigt att vi hittar ett sätt att identifiera de här barnen. Så jag skapade en liten arbetsgrupp bestående av skolpersonal, kuratorer och andra som har erfarenhet av barn som anhörigstödjare. Jag kontaktade också landets samtliga regioner för att höra hur samarbetet mellan vård och skola fungerar då de träffar barn vars vuxna lider av psykisk ohälsa, allvarlig fysisk sjukdom eller någon form av missbruk. Det vi kom fram till det var att vi skulle skapa ett utbildningsmaterial, ett lektionsunderlag som skulle kunna tillhandahållas alldeles gratis, klappat och klart. Det här skulle vara ett bra sätt att hitta de här barnen på. Allt tillhandahålls digitalt. Lärarna behöver egentligen inte göra någonting. Bara läsa igenom handledningen och sen kör man det i sin klass eller i sin barngrupp. Och det är bra om skolsköterska, kurator eller liknande är med på lektionerna för att observera. Och barnen tittar på de bilder som hör till och diskuterar utifrån sina egna erfarenheter. Och förhoppningen är sedan att utifrån observationerna som görs under lektionen så kommer barnen att kunna få ett adekvat stöd utifrån sina egna behov. Ja, och det är så projektet är tänkt att. Tack så jättemycket Marie. Vi kommer prata vidare sen. Anhörigas Riksförbund har tillsammans med Studieförbundet Vuxenskolan detta året igång ännu ett projekt som rör barn som anhöriga. Nämligen Vägra skuld. Projektledare och även initiativtagare till det projektet, det är du Lina Persson. Kan inte du berätta lite mer om ditt projekt? Jo men absolut. Varsågod. Tack.
Mitt namn är alltså Lina Persson och jag är projektledare och initiativtagare till arvsfondsprojektet Vägra skuld. Det är ett treårigt arvsfondsprojekt som ägs av Studieförbundet Vuxenskolan Västra Götalandsregionen och vår samverkanspartner är Anhörigas Riksförbund. Projektet springer ur min egna upplevelse av att vara just anhörig. Då jag 2015 skrev en föreställning tillsammans med min stora syster som lever med bipolär sjukdom om att vara ung anhörig. Vi kommer genom föreställningen och efterföljande workshops att nå ut till unga anhöriga i Västra Götalandsregionen. Och vår målgrupp är ungdomar mellan 13 till 17 år. Och med anhörig så menar vi någon som oroar sig, stöttar, hjälper en person i sin närhet som den bryr sig extra mycket om. Vi har också en sekundär målgrupp och då vänder vi oss till personer runt om dessa unga anhöriga. Det kan vara familj, släkt, vänner men också yrkespersoner som skolpersonal, socialtjänsten eller andra idébundna organisationer som finns runt dessa ungdomar. När det gäller forskningen kring barn som anhöriga så visar siffror från NKA och Socialstyrelsen att det är 8% av Sveriges barn upp till 18 år som lever med en förälder eller någon annan vuxen som vårdas inom slutenvården. När det sen gäller vuxna eller föräldrar inom öppenvården så är de siffrorna 17% av Sveriges barn och unga upp till 18 år som är anhöriga. Men Region Sörmland genomförde 2020 en undersökning där de frågade 6000 elever. Då var det årskurs 7, årskurs 9 och årskurs 1 på gymnasiet. Där det visar sig att upp till 50% anser sig själva vara anhöriga. Så vi har egentligen ett ganska stort mörkertal. För man kan ju vara anhörig till någon annan än just föräldrar. Och barn som anhöriga är en ganska ny grupp. Först 2010 som man enligt lag skrev in att barn som anhöriga är en utsatt grupp. Som behöver extra stöd och hjälp. Det är lagstadgat att varje kommun ska ha ett anhörigstöd. Men de flesta kommuner väljer tyvärr att rikta sig till personer över 18 år. Då man anser att föräldrarna är de som kommer att stötta barn under 18 år. Vi ska nå de här ungdomarna genom att spela den föreställning som jag har skrivit tillsammans med min stora syster och Annie Nilsson på 10 skolor i Västra Götalandsregionen. Där vi sedan kommer följa upp detta med efterföljande workshops kring anhörigskap. Vad det innebär att vara anhörig och vem kan idag vara anhörig. Vi vill också efter det erbjuda studiecirklar där man får möjlighet att prata om sitt anhörigskap. Få jobba vidare med tankar som väcks, frågor och kanske få verktyg för att hantera just sitt anhörigskap. Vi kommer också att genomföra offentliga föreställningar där vi vill nå ut till den sekundära målgruppen. För det är ju så att även om vi når dessa unga anhöriga så vill vi lyfta ansvaret från dem och lägga det på vuxna i deras närhet som kan hjälpa dem att starta de här samtalen som är väldigt svåra att starta igång. Vi kommer via anhörigstöd, elevhälsoteam och andra organisationer att fånga upp dessa ungdomar, sprida kunskap men också starta de här svårtalade samtalen. Vi kommer även under år 3 att samla ihop all dokumentation som vi har mött och tillsammans med författaren Hilda Jonsson ta fram en metod och en metodbok för hur Sveriges anhörigstöd ska jobba med just dessa unga anhöriga. Och detta gör vi för vi vill ge dessa unga anhöriga verktyg att hantera sitt anhörigskap. Men också en känsla av att deras plats och deras historia är viktig. För som anhörig så sätter man ofta sig själv i andra ledet. Vi vill också upprätta platser för samtal för unga i anhörigskap. Och skapa förutsättningar för unga anhöriga att själva påverka sina förutsättningar i livet. Men vi vill framför allt att göra en omtolkning av det anhörigstöd som idag är lagstadgat. Så att unga anhöriga börjar att inkluderas. Detta vill vi göra genom att visa på behovet. Vi vill skapa debatt och den metodbok som jag förut nämnde. Tack så mycket. Tusen tack för detta, Lina. Nu skulle jag gärna vilja prata med både dig och Marie lite vidare om de här frågorna. Absolut. Då tänkte jag att vi skulle
passa på att prata lite allmänt om barn som anhöriga nu när vi har de här två experterna på plats. En sak som vi säkert alla har reagerat mycket på är ju att de här barnen så ofta går under radarn, att vi inte identifierar dem och därmed inte kan ge dem det stöd som de behöver. Marie, hur tänker du kring det? Nej, det som vi upptäckte när vi började kolla runt och fråga hur de olika instanserna arbetar, så märkte man ju att det är svårt att ha ett samarbete mellan skola, vård och socialtjänst, eftersom det finns sekretess som skapar vattentäta skott mellan de här olika. Och då blir det svårt att samarbeta och då hittar man inte barnet. För vill barnet inte själv berätta att mamma eller pappa är sjuk kanske, så får inte skolan reda på det. Och ibland kanske det hade varit bättre att de fick reda på det. Ja, och jag tänker också i många samtal som vi har fört så har det kommit fram att det är ganska oklart vem som ska ha hand om eleven eller ungdomen. Vem som ska sörja för stöd. Om det är skolans boll eller då kanske de tycker att men det är socialtjänsten, det är inte vårt ansvar. Eller så de bollar vidare, nej men det är BUP. Eller, ja, så blir det liksom ingen som tar i det utan de bara hamnar mellan stolarna. Mm. Och det är ju verkligen inte okej att det är på det sättet. Och jag tänker framförallt om någon förälder är sjuk så har ju man enligt lag som vårdpersonal skyldighet att informera och stötta barnet som är anhörig. Men jag tänker att det självklart borde vara så att elevhälsoteamen också är informerade. De här barnen, det är ju som våran arbetsplats. Det är ju som att våra chefer inte hade vetat om vi hade haft en jättetuff situation hemma där vi behöver stöd och så. Mm. Hur ska vi komma till bukt med det här? Jag tänker också att det har jättemycket med lärarens egna kompetens att göra. Att de kanske inte är utbildade i hur ska man hantera den här gruppen som ju är ganska ny i samhället. Men att man inte förut har reflekterat så mycket kring om den har problem, den är stökig eller liknande, så har man kanske tänkt att det har med något annat att göra än familjesituationen hemma. Så ett sätt tror jag är just att så här, utbilda och informera. Ge dem verktyg för att kunna hantera det här. Mm. Och sen kanske det behöver till en lagändring. För att sekretessen ska ju vara till för individens bästa. Den ska ju inte hindra att man kan hjälpa någon. Så att vi får väl se. Mm. Jag har själv ett väldigt konkret exempel på hur hemskt det kan bli. Nära till mig vars mamma gick bort i cancer och vårdades hemma sista tiden och med tre hemmavarande barn. Och där skolan inte var informerad, så att där har till exempel en jättehemsk kväll, natt där mamma inte gick att smärtstilla och där såklart barnen inte fick en god nattsömn. Men dottern skulle dagen efter upp i årskurs 8 betygsgrundande prov och sköta det. Och det fanns liksom ingen förståelse för det inte fanns någon kunskap om hur hemmasituationen var. Och jag kan tycka att det är helt horribelt, men man kan samtidigt kanske inte lägga ansvaret på den andra föräldern att vara den som tar kontakt med barnens skola eller förskola och berättar om hur det är. Så där borde ju någon form av myndighetskontakt gå att göra. Jag tänker att om man frågar i det här fallet då den andra föräldern, är det okej att vi berättar för barnens elevhälsoteam eller pratar med barnen själva om de är tillräckligt stora? Finns det någon på skolan eller förskolan ni är trygga med som vi kan prata med och berätta om hur du har det? Är det okej? Mm. Det kan ju inte vara så svårt. Nej, det känns som att det inte skulle vara det. Men jag kan ju tänka mig att i vissa sammanhang när det kanske handlar om missbruk och sådana grejer så försöker man ju till varje pris dölja det istället. Och nej, här är inga problem, det är så bra. Och jag har också, vi har ju en pilotgrupp som vi jobbar med i projektet. Och där vi pratar mycket kring deras situationer. Och de är också med och guidar i projektet. Och då har vi pratat kring det här med orosanmälningar. Där vissa ungdomar uttrycker att de får verkligen anpassa vad de säger till då, skolpersonalen också.
För de vet att om de uttrycker helt sanningen så kommer det bli en orosanmälan på det, vilket leder till att man tar kontakt med familjen, och det kanske just det är som är problem. Om det är missbruk eller om det finns våld i hemmet. När man kanske egentligen bara behöver känna, jag menar, att man har en trygg vuxen som man kan prata med utan att behöva censurera sig. Ja, det där är ju ett dilemma. För samtidigt har du ju en skyldighet om du jobbar med barn och du hör någonting som är adekvat att orosanmäla, så är du ju skyldig att göra det. Och det är så svårt, för att den orosanmälan, det är klart att det behöver göras, men då kanske det behöver till någon förändring i vad som händer när det har skett. Mm. För många uttrycker att de har då blir det en träff med socialtjänsten kanske, och så sitter föräldrarna med, och så ofta tycker de att det har blivit som att socialsekreteraren och föräldrarna har blivit bundisar, och så de sitter och säger, nej men så är det inte hemma, så är det inte, och sen så blir den unga ändå lämnad ensam i det. Och det blir ofta värre efteråt. Att det blir en konfrontation kring vad du sagt och varför har du gjort det. Och... Mm. Men det är ju jättesvårt. Ja, det kanske skulle finnas något annat. Inte istället för, men kanske som ett komplement till orosanmälan. Någonting annat som man kan ta till. Mm. Orosanmälan, bara det namnet är ju väldigt stigmatiserande. Ja. Och just det här med anmälan, alltså, då är det per automatik någon som har gjort något liksom brottsligt eller vad det nu är. Men grundtanken är ju väldigt bra. Jag är ju själv socionom och har ju jobbat inom socialtjänsten tidigare med just de här frågorna, och vi vill ju att folk ska orosanmäla, för att det är det sättet de här barnen kan få hjälp och stöd. Mm. Det är ju liksom den här flaggan som ska visa att här behövs det hjälp. Inte för att någon har begått något kriminellt som ska anmälas, utan liksom att här behöver vi sätta in resurser. Mm. Men jag vet ju också, som du säger, att, och framförallt kanske ungdomar, att det är många som upplever att det blir än värre bara. Ja, och det är väl just med vad det resulterar till. Om det hade varit så, här behövs det stöd, här behövs det hjälp. Hur hjälper vi den här personen? Mm. Det kanske inte är att ta ett samtal med föräldrarna. Det kanske är att erbjuda en samtalsstöd eller starta en grupp där man kan träffa andra i samma situation. Mm. Där tänker jag att ert projekt är fantastiskt, för just att ungdomarna själva, om det är så att man behöver få prata till punkt, man behöver få bekräftelse för sin historia och sitt narrativ, att få det med andra ungdomar i samma situation där det inte sitter någon vuxen som då är skyldig att orosanmäla eller så. Ja, men exakt. Readingen var ju tidigare idag. Mm. Och då pratade de ju väldigt mycket om masker hos barn. Mm. Som båda de ungdomarna är en del av. Och det är ju precis det som det är. Mm. En plats att få vara. Att få liksom prata om sitt anhörigskap med likasinnande. Utan att känna att man behöver censurera sig. Mm. Där man bara kan få vara och vet om att jag är inte ensam. Mm. Och det är ju det som projektet också vill ge. För masker hos barn finns ju bara i Göteborg, Malmö och Stockholm. Och vi hoppas ju att det i varje kommun där vi är med projektet kommer att starta upp de här studiecirklarna. Där de unga kan få möjlighet att prata om det här, skaffa sig verktyg och liksom jobba med de frågorna som väcks inom en. Mm. Men det jag tycker är så fint med ditt projekt, Marie, det är det här att det här förhoppningsvis skapar en diskussion i hela klassen. Alltså även med de barn som inte är exakt målgrupp, för att det ska bli en förståelse för de barnen som har det på ett annat sätt. Ja, förhoppningen är ju det att utifrån de här bilderna då som vi håller på att ta fram nu, att, som visar då en situation, någon som ligger på golvet kanske. Och då beror det ju helt och hållet på barnets eget ryggsäck, vad de har med sig. Ja, men han har väl ramlat eller han har väl snubblat. Det är väl inget konstigt. Men någon annan kanske förstår att han kanske har fått ett epileptiskt anfall. Eller han kanske är jättefull. Eller, ja. Så det beror ju alldeles på vad man har för erfarenheter. Vad det blir för diskussioner. Mm. Och då skapar det ju en större förståelse både bland barnen och såklart personalen. Då. Och att man kan hitta dem som man behöver hjälpa. Mm.
Jag har fått en så fin berättelse till mig som handlar om ett barn som kom hem och berättade om Kalle i klassen som aldrig kunde vara med och leka på tisdagar för det var hans te-dag. Och det var svårt att förstå vad det var för någonting. Och sen kom det fram då att det var en mamma som var sjuk och behövde stöd, men att vissa dagar så var inte hemtjänst där, utan då hade de ett litet schema där barnen då tog fram te till mamma när man kom hem från skolan och då var tisdagar Kalles dag liksom. Och pratar man om sånt i en klass att det kan vara så att vissa barn gör sånt här, så blir det ju en annan förståelse varför Kalle inte kan vara med på och spela fotboll just på tisdagar och sådär. Mm. Men sen är ju en annan väldigt viktig sak att diskutera, det är ju såklart hur mycket anhöriga det är okej att barn är. Ja, för de ska ju inte behöva ta ett vuxenansvar liksom och köra den rollen, utan det finns ju andra vuxna runt omkring som kan ta den istället. Mm. Mm. På engelska använder man ju young carers, unga vårdare. Gör ju inte vi i Sverige, det är väl kanske en anledning till det, eller hur tänker ni kring? Ja, men vi har ju ordet anhörig, men det används ju på så många sätt. Mm. Det säger man ju när man kommer till ett nytt jobb, man ska fylla i det närmast anhörig, vem vi ska ringa om någonting händer dig. Och samtidigt så använder vi det också på det sättet, om man vårdar och oroar sig, eller ja, på liknande sätt. Mm. Och det är ju svårt, för det behöver finnas ett begrepp, så jag tycker att det är väldigt bra att de har young carers. Men för mig är ju att vara anhörig mer än vårdande. Det behöver inte vara en aktiv handling som utförs, utan det kan vara oro eller ett ansvarstagande utan att någon har begärt det av en. Någonting som gör att man sätter sig själv sist eller i andra hand. Mm. Det är väl kanske så att det inte ens ska vara ett vårdande om vi pratar om barn som är anhöriga. Nej, egentligen inte. Nej, och där tycker jag det är väldigt fint det ni pratar om när du presenterar det här, att det är liksom att oroa sig för någon. Det känns ju mer adekvat när det gäller barn än att just vara en som vårdar eller stöder, för det ska ju inte falla på barnet. Mm. Nej, men verkligen. Och det tror jag väl att ja, men om jag går till mig själv, så jag förstod ju inte att jag var anhörig förrän långt senare upp i livet. Och då har det funnits liksom samsjuklighet eller flera olika delar i min stora systerproblematik. Där jag vet att jag har tagit ansvar och ställt frågor och uppmärksammat för mamma hemma och sådana saker. Verkligen tagit ett ansvar som ingen har bett mig att göra, men jag gjorde det. Och jag tyckte att det var min skyldighet, för jag ville skydda henne och jag ville liksom se till så att allt var bra. Och jag läste hennes dagbok för att kontrollera, hur mår hon nu? Jag var jätterädd för att hon skulle ta livet av sig till exempel. Och det var ju ingenting som någon hade bett mig att göra. Det var ingen fysisk handling gentemot henne. Men det har ju påverkat mig något enormt, som jag förstår liksom senare i livet. Och det är väl också därför som vårt projekt vill gå in och uppmärksamma det för de unga som vi träffar. Att man själv börjar reflektera. För jag tror att någonstans där så börjar också en process i en själv som kan göra att det är lättare att utföra. Alltså, kanske man inte ska utföra de här handlingarna, men det blir också lättare i och med att man vet om varför. Mm. Tror jag. Vad hade du önskat för stöd under de åren från vuxenvärlden? Att någon hade pratat med mig. Alltså min syster var ju inne i BUP och hon hade ständig liksom samtalskontakt. Men det var aldrig någon som pratade med mig. Och det fanns ju tankar om familjehemsplacering för henne. För det var även liksom annan problematik hemma som pågick. Men det var ju aldrig någon. Jag var ju också där. Och det var ingen som pratade med mig om det heller. Och det har slagit mig liksom först nu när jag börjat jobba med det här projektet. Mm. Varför har inte jag fått det? Så när jag och Linnea som jobbar i projektet med, vi pratar ofta om det. Tänk om
masker hos barn hade funnits där vi växte upp. Att ha gemenskap. Nu blev den gemenskapen för mig istället med andra personer i min liksom närhet som hade svårt hemma. Där vi träffades och levde rövare. Som ju är ofta en konsekvens av att det är jobbigt hemma. Är att man söker sig någon annanstans och hittar sätt att glömma det. Mm, en copingstrategi. Man pratar ju ofta om skuggsyskon. Mm. Alltså de syskon som hamnar i skuggan av det barnet som på pappret behöver mer hjälp på grund av diagnos eller sådär. Hade det hjälpt, tror du, om man inom den vården som din syster fick per automatik ställde fråga till dig om du också behövde hjälp och stöd? Hade du vågat, hade du då kunnat se dig som anhörig och i behov av det? Eller? Ja, det tror jag. Det tror du? Mm. Det fanns en incident som var när jag var 8 år gammal. Så det var en händelse som hade hänt hemma. Och då vet jag, då fick jag prata med någon kurator på skolan. Och jag minns att jag bara kom in i det rummet och började gråta. Och de frågade mig varför jag grät. Om jag grät för att på grund av det som hade hänt eller för att jag var där. Ja, om det var situationen liksom i sig att sitta ner med de här vuxna människorna. Och det är givet tillfälle att kanske fortsätta att ge mig då 8 år gammal stöd. Efter en ganska traumatisk händelse. Men det blev liksom ingenting. Och jag tror där och då att det är ett tydligt tecken på att jag hade behov av det. Och jag tror verkligen att jag hade varit hjälpt av något slags stöd. Mm. Samtal. Jag tror verkligen på samtal. Mm. På att prata. För mig har det varit A och O i att kunna må bättre. Mm. För det har jag har verkligen haft problem med psykisk ohälsa, familjerelationer, relationer till övriga människor på grund av var jag kommer ifrån. Mm. Men där jag idag kanske mer har ett så här tvångsmässigt behov av att prata, jag klarar inte av någon slags underliggande stämning eller sånt hos andra människor eller i möten. Mm. Ja, det kanske man kan hitta någon slags balans i till slut. Men men för mig är det verkligen ett sätt för att inte liksom explodera eller implodera. Mm. Jag tänker, Marie, det som du sa först, att många kanske inte vågar erkänna att man behöver hjälp och man lägger locket på och nej, men allting är bra och sådär. Som kanske inte på första försöket svarar att de också behöver hjälp eller vill samtala eller så. Att man, hur viktigt det är att fortsätta fråga de här barnen. Mm. För det kanske inte blir att jag behöver hjälp eller jag vill prata med någon på första gången man frågar. Nej, och jag tror det är jätteviktigt att man frågar och att man talar om att jag kommer att fråga igen. Mm. Och nästa gång vi pratar, alltså, så rätt som det så kommer det liksom, att man inte ger sig där. För att man lägger upp det på ett bra sätt och förr eller senare så... Så är det läge liksom och då kommer berättelsen, tror jag. Mm. Och där tror jag ju verkligen att anhörigstöden skulle kunna fylla den funktionen. En koppling mellan skola och anhörigstöd. Och att, så som jag berättade om tidigare, att det är väldigt, väldigt få kommuner som väljer att rikta sitt anhörigstöd till barn och unga över 18 år. Och det är ju inte någonting som den alltså anhörigstödet bestämmer själva. Det är ju beslutsfattare i kommunen. Mm. Och det är ju en budgetfråga. Mm. Men jag tänker också att det kan vara en kompetensfråga. För på anhörigstöden så jobbar ju våra fantastiska anhörigkonsulenter. Men det ser ju väldigt olika ut vad man har för bakgrund som anhörigkonsulent utbildningsmässigt. Och också hur arbetsbeskrivningen ser ut helt enkelt. Och där det, precis som du säger, ofta finns den här att det är från 18 år och äldre. Mm. Så att jag tänker... Tror ni att det kommunala anhörigstödet är bäst väg att gå att jobba med och stötta de här barnen? Skulle vi lösa frågan om vi öppnade upp att det gällde alla anhöriga oavsett ålder? Att det är det kommunala anhörigstödet som ska ge de här barnen stöd? Jag tror det.
Mm. Men det krävs också en samordning mellan socialtjänst och skola. Mm. För till exempel de har ju inte den här plikten att anmäla. Men det är klart, när det blir så pass allvarliga situationer så behöver man ju vidarebefordra det. Mm. Men jag tror att många gånger behöver man bara någon som lyssnar. Och det skulle de kunna erbjuda. Och då behöver man ju liksom utbilda dem i det. Mm. Och det är ju det vi vill göra med projektet. Genom den metodboken som jag nämnde tidigare. Mm. Där vi tar fram den här metoden utifrån unga anhöriga. Och där de själva kan komma och berätta. Hur ska man stötta dem och på vilket sätt. Mm. Så jag tror det. För jag tänker att de anhörigkonsulenter som kommer då börja arbeta med behandling av de här barnen som det blir, eller stödsamtal eller sådär, att de också kommer få en anmälningsplikt. Mm. Jag tycker det är så hemskt att vi inte använder elevhälsovården i tillräckligt stor utsträckning, för där finns ju de här människorna som verkligen är riktigt utbildade för precis den här målgruppen och ge. Mm. Men det är ju, de kommer ju inte dit liksom. Och de har väl heller inte tid. Nej. Det är 50% som fördelas på 3 olika skolor. Mm. Och de kanske behöver ta sig an de som har allra värst problem. Mm. De som bara behöver någon att prata med. Mm. Mm. Kanske man då kan slussa vidare. Mm. Och vi pratar ju också om att anhörigskapet är så väldigt allmängiltigt. Det är ju därför Anhörigas Riksförbund vänder sig till alla, oavsett den närståendes diagnos eller funktionsnedsättning eller så. Just för att vi ser att det finns så många likheter. Så det är klart att anhörigkonsulenter är kompetenta att ta hand om anhörigskapsfrågorna för barnen. Men det är ju om det kan följa med andra saker och så också. Men ja. Vilket det ju ofta gör, såklart. Mm. Men ja, någonting måste ske, och jag tror att det är en start. Mm. För då kommer man också kanske erkänna den här gruppen på ett annat sätt. Och visa på behovet. Och, ja. Sen tror jag på samverkan, och det är svårt. Mm. Men jag tror att det är det som måste till. Mm. För jag tror att hela familjen skulle bli hjälpt av de kommunala anhörigstödjarna. Liksom, att de kan gå in och stötta familjen. Och då kanske det är att de stöttar ett syskon eller vad det nu är. Istället för just... Alltså om föräldern får väl... Om det är en förälder som har ett bekymmer, så får ju den förmodligen hjälp från sjukvård eller vad det nu kan vara. Men att de då går in och stöttar barnen. Och om det är ett syskon som har bekymmer, så får syskonet kanske hjälp via BUP och andras. Men syskonet har ju inte den. Och då kan de, för jag menar, skolan hjälper till i skolan. Och då kanske anhörigstödjarna kunde hjälpa till i hemmet. Mm. Mm, ja, jag tror också att det är viktigt att det är någon annan. För det här som du sa innan, att man nu räknar med att vårdnadshavarna ska sköta även det stödet. Det blir ju lite tokigt om vårdnadshavarna kanske är de som redan är drabbade och har svårt med att få vardagen att fungera till exempel. Och sen är väl, om det inte är dem det gäller, då är ju de anhöriga också. Om det nu är ett annat barn eller en mormor, morfar eller vad det nu kan vara. Så att det blir ytterligare en börda att lägga på att som kanske inte... Och det kanske inte handlar om samtal. Alltså det kan vara en sån enkel grej att om den ena föräldern är sjuk, så kan någon annan gå in och skjutsa till en fotbollsträning eller vad det nu kan vara. Eller åka och handla eller vad som helst, för att liksom lätta bördan liksom. Mm. För det... Det är i den familjen som jag har stått nära och sett hur det har kunnat gå, så kände jag verkligen att det fanns ett sånt behov att vara den som kunde påminna om läxor. Eller liksom, tvätta eller se till så det finns gympakläder eller vad det nu handlar om. Mm. För det är kanske inte prio ett om den ena är sjuk liksom. Mm. Och då handlar det ju kanske om någon kontaktperson till familjer eller så. Ja. Mm. Är det något mer ni känner att vi behöver ta upp under det här samtalet?
Jag tycker att vi har fått med mycket av den problematik som finns, tanken kring det. Vi sitter ju inte på lösningen, men man kan ju tänka tillsammans, och det tycker jag att vi har gjort. Det var trevligt. Ja, men då får vi tacka så jättemycket för det här och hoppas att ni fortsätter samtalen, både ni som jobbar med det men också ni som är anhöriga eller känner något barn som är anhörig, att ni fortsätter diskussionen så att vi tillsammans kan lyfta den här frågan, för den är oerhört viktig. Ja, tack så mycket.